Hello all subscribers. You're doing a great job helping me get the channel to grow. This episode starts really calm, but it gets hectic later on. It's really much going on at Sandhamn. De här panelerna skulle ju vara bra mot delvis skuggning, och det är ju alltid något som skuggar. Ja, det står lampa där. Ja, skärmar och grejer där, eller någon segelbåtsmast. Det är alltid någonting. Ja. De skulle i alla fall vara hyfsat bra mot det. Vet inte om de kopplar dem olika eller hur de gör. Så. Ser väl hyfsat ut, va? Now I'm on my way to Sandhamn, but I have no reservation. There is a lot going on in a couple of minutes here. It's hard to see in some camera angles, but it's tight. It's really tight between the boats and the docks.
We have strong wind pushing the boat sideways. In this slow speed, the boat is not going in a straight line. It's going quite sideways and taking up more space. We have all these sailboats that can't maneuver the boat so well, so you have to let them through before you. It's 5 meters between the sailboat and the dock, and my boat is 3.5 meters wide. And here is more sailboats I need to let through before me. I need to move insane to the front of the boat. It's the tender I call insane.
always good to know where your props are, so you can go in neutral when the props pass the mooring line. Hej! Hej, hej! Du, tackar för din YouTube-kanal. Du brukar titta på den ibland. Jaså? Ja, vad kul! Jag tycker det är dels tips på om man kan ligga, men även liksom bra tips på tilläggningen och sådär. Men det är roligt att kolla på det. Lite underhållning på vintern sådär. Väldigt mycket sommarfeeling på det. Ja. Mitt i vintern, och så kollar man lite sådär. Det är så jag använder den mest själv också. Man sitter och klipper alla grejer på vintern och återuppleva. Just det, vi var där och så var ju det där som hände och sen så ja. Nej, men det är uppskattat. Det är kul. Absolut. Ja. Ha det fint. Tack. Hej! Thanks for watching. Please leave a comment. That's always nice. Bye bye.